ligger kvar. Nu jävlar Daniel. Mm, kom igen nu. 5, 4, 3, 2, 1, start. 350. Och krön. Omgående vänster 2, lucka, nyper 1, upp 50. Höger 4, till håll vänster över lyft, till höger 4, minus som nyper 1. Till vänster 2 över krön. Alltså vänster 2 över krön här, 80. Och vänster 4 plus, till höger 3 plus, 60. Alltså 60 meter och vänster 2 minus, 40. Höger 3 minus, 50 över krön och öppen vänster 1. 50. Sen höger 3 minus, sten inner halvlång, till vänster 3 minus, 30. Alltså vänster 3 minus här, 30. Och höger 4 plus, ner 80. Vänster 3 minus, sten ytter 100. Höger 5 minus, 50. Vänster 4 plus 50 och höger 2 plus 80. Krön 80. Vänster 4 minus översprätt. Nyper 50. Vänster 4 trångt över krön 250. Kommer jag fart här. Bra. Höger 4 minus upp 60. Vänster 4 plus över krön 30. Håll mitten över lyft 80. Vänster 5 minus 50 över lyft. Vänster 3 minus. Alltså vänster 3 minus här nere. 60. DC höger 4 minus. Vänster 4. Höger 5 minus. Sten inner 100. Vänster 5 över krön 80. Mm. Och höger 2 i vägskäl 60. Krön till höger 6, 60. Och litet krön 80. Höger 3 plus över litet krön 120. Hitta fart ut. Bra. Vänster 2 plus 50. Höger 5 över krön 50. Och öppen vänster 1 i väg själv 40. Vänster 6, 50. Kort vänster 4, pass upp till höger 1 i väg själv. 40. Höger 6, 50. Vänster 6, 50. Höger 4 plus 80. Vänster 4 minus 80. Höger 4 minus 50. Vänster 4 plus 60. Höger 5 minus 80. Håll vänster över krön, varning Kings 80 och öppen vänster 1, dike ytter 30. Höger 2 minus 80. Höger 4 minus 50. Vänster 5 120. Höger 4 över litet krön, nyper 40 och vänster 4 minus, sten inner över krön och nyper till höger 3 som öppnar 60. Den här trean öppnar 60 meter. Vänster 4 över litet krön 40 meter och höger 2 plus. 40. Sen vänster 2 minus 50. Vänster 5 minus över krön. Alltså här vänster 5 minus över krön till kort höger 5 minus. Pass upp lyft till höger 3 över lyft. Sprätt 50 och vänster 5 minus. Lyft vänster 3 plus, sten inner halvlång 40. Höger 3 minus, sten ytter. Och vänster 3 plus 40. Höger 4 plus 100. Höger 4, höger 5 minus i sänka till vänster 4 plus. Pass upp höger 2 över krön. Alltså 4 plus här och höger 2 över krön 80 meter. Vänster 5 över krön, nyper 4 minus 300.
här uppe. Krön 40 meter och höger 1 i vägskäl. Asfalt 400. Bra där, bra. Och vänster 5 till höger 5, 80. Det kommer här alltså, vänster 5 till höger 5, 80. Och vänster 5 minus, halvlång, nyper 4 plus, 50. Och pass upp, höger 3 till kort vänster 3 minus i vägskäl, 60. Och grus. Till vänster 5 minus 30, höger 4 plus öppnar, halvlång 50, vänster 5 minus 40, vänster 4 plus 60, krön ner 100, ge på. Och vänster 4 plus här nere till höger 5 minus, till pass upp, vänster 4 plus, nyper trångt över krön och omgående, höger 2 plus, omgående här uppe runt 50 meter. Höger 6 över litet krön till kort vänster 4 plus 40 och vänster 3 plus över sprätt smalt till sen öppen höger 1. Vänster 5 minus över litet krön. Sen har vi här 50 meter, höger 5 över krön, halvlång, nyper 4 och varning, vänster 4 minus trångt över krön, halvlång och nyper 50. Vänster 5. Ja, den nyper här och 50 meter, vänster 5, 50 och vänster 6 över litet krön, sten inner till höger 5 över krön, vänster 5 över litet krön och så IC 40 meter, höger 3 plus, sten ytter över krön här. 40 meter, höger 5 minus, 60, höger 5 minus över krön, trångt, 40 meter, vänster 2 minus till mål och till vänster 4 plus. Den här nyper 2 sen efter mål.